Alldeles nyss kom Riksbanken med sitt räntebesked och beslutet är att det blir oförändrat. Man behåller reporäntan på 0,25%, minus 0,25% ska jag säga. Riksbanken köper statsobligationer för ytterligare 40-50 miljarder. Och Jens B. Nordström, varför blir reporäntan oförändrad? Ja, man kan säga att Riksbanken liksom både gasar och bromsar lite grann. Att dels så lämnar man räntan oförändrad för man tycker att det börjar komma lite tecken på att inflationen nu tar fart. Samtidigt är man inte nöjd och därför tar man då och köper massor med statsobligationer för att elda på lite ytterligare. Dessutom så skjuter man fram räntebanan. Det är först nu under andra halvåret 2016 som man ska börja höja räntan. Så man försöker liksom få lite fart på förväntningarna den vägen. Så att det är lite både gas och broms man använder här. Men vad betyder nu det här för oss? Ja, på kort sikt så innebär det att det här konstiga negativa räntan som vi har här just nu ligger kvar. Men det blir inga omedelbara effekter för konsumenterna. Däremot så försöker man ju då elda på marknadsräntorna och det får lite konsekvenser för företag. Men som privatperson så får det nog inga omedelbara konsekvenser. Men hur länge ska vi ha en så låg ränta? Ja, det är ju andra halvåret 2016 som de nu säger att först då kommer vi att se några höjningar. 2017 börjar vi kanske få positiva räntor igen. Så att det är en ganska lång period utav ett mycket konstigt läge vi har. Mm.